Välkommen till Rättens tjänare. Kvällens gäst är domare i fjärde generationen. Redan hans farfars far var hovrättspresident. Själv har han kommit betydligt längre än någon av sina förfäder och blev domare i Högsta domstolen redan för snart 20 år sedan. Sen i april i år är han också domstolens ordförande. Välkommen hit, Johan Munk. Tack så mycket. Du försörjde dig som jazzmusiker under din studietid och har sen blivit en mycket, mycket duktig kammarmusiker, har jag fått reda på. Och hur väcktes ditt musikintresse? Du sa att jag försörjde mig. Det var kanske lite överdrift. Jag fick kanske studiemedlen att räcka till genom att jag spelade dansmusik. Jag är intresserad kammarmusiker, om jag är duktig. Det vet jag inte om det är rätt. Men mitt musikintresse, det var nog i högsta grad miljöpåverkan. Min pappa var mycket musikintresserad. Det var många i min släkt som spelade. Ja, vad spelade de för någonting? Ja, de spelade klassisk musik och kammarmusik. Intresset för jazz och dansmusik, det väcktes nog av kamrater under skoltiden. Ja, jag har ju hört att du var så bra så att du hade kunnat bli professionell musiker. Ja, det undrar jag. Ja, jag har hört det från många personer att det skulle varit på det sättet. Ja. Men du blev jurist istället. Var det dina föräldrars fel? De var ju båda jurister. De var båda jurister, ja. Och det där med musiken... Det är väl riktigt att jag kanske någon gång i den allra första ungdomen funderade lite grann på att syssla med musik, men det slog jag lyckligtvis snabbt ur hågen. Och även juridiken skulle jag vilja hänföra till miljöpåverkan. Det är riktigt som du säger att bägge mina föräldrar var jurister. Men du blev ju domare i Högsta domstolen redan när du var 45 år. Och då redan då en finare domare än vad din pappa hade varit som var borgmästare i Malmö. Diskutera. Var det en slump? Ja, det är väl slumpen som styr våra liv i stor utsträckning. Som sagt, det var det väl miljöpåverkan som gjorde att jag läste juridik och sedan gav det ena det andra. Jag kunde lika bra hamnat någon annanstans. Hamnade i Högsta domstolen, det var rätt så vanligt på den tiden när man, som jag hade gått departementsvägen och arbetat länge i Justitiedepartementet. Men hur många procent av dem som du var jämnårig med blev domare i Högsta domstolen? Ja, det är naturligtvis inte så många, men många blev höga domare på andra ställen. Mm. Ja, så det var liksom ett vanligt, det var inget särskilt extraordinärt? Jag var rättschef i Justitiedepartementet och på den tiden var det ganska vanligt att rättschefen i Justitiedepartementet gick över till Högsta domstolen. Mm. Vad är det för skillnad mellan att vara domare i Högsta domstolen och domare i en tingsrätt? Ja, det är skillnad på det viset att en domare i en tingsrätt, han börjar liksom med målet från scratch. Det är han som skapar målet. Jag tror det var advokaterna som skapade målet. Kan man ju säga. Men han får struktur på det. Om det är ett komplicerat mål i alla fall. Är det mindre komplicerat så ger ju strukturen sig själv. Men det är han som liksom skapar strukturen på målet. Sen har ju så tillvida domarna i övrigt det är lite lättare. Att då har de ett material att utgå ifrån. Tingsrättsdomaren måste ju döma sina mål, ofta ett mycket stort antal mål, och hålla undan sina balanser. Det måste även Högsta domstolen göra, men vi har ju en annan uppgift, nämligen framförallt att försöka meddela prejudikat. Så vi har ju tid att tänka lite mer på målen än vad en tingsrättsdomare har. Betyder det att domarna i tingsrätten är sämre än domarna i Högsta domstolen? Nej, det betyder det absolut inte. Utan det finns ju, som jag tidigare antydde, så är det lite grann av en slump. Vilka som hamnar i Högsta domstolen och vilka som hamnar kanske som lagmän i tingsrätt, det har jag absolut inte sagt. Men uppgiften är en annan. Finns det oskyldigt dömda i Sverige? Ja, enligt min uppfattning finns det det. Det finns det i de praktiskt taget alla andra länder också. Det finns oskyldigt dömda i Sverige. Varför är det så? Ja, det är väl så att i brottmål så brukar man ha en formel att för att
döma någon så ska det vara styrkt bortom rimligt tvivel, beyond reasonable doubt. Det är liksom formeln. Och om man mycket förenklat säger, översätter det till procentsatser, så betyder det inte 100%. Det kanske betyder 99% eller 98%. Och betyder det 99% eller 98%, så blir det rätt så många som är oskyldigt dömda. Om det är, ja, rätt så många vill jag inte säga, men det blir en hel del som är oskyldigt dömda. Det är min övertygelse att det finns sådana i Sverige. Hur många tror du att det är? Ja, det har jag ingen aning om. Det vore en ren gissning. Men saken har ju debatterats flitigt på grund av justitiekanslerns initiativ och Hans Gunnar Axbergers arbete. Där tog han fram 11 fall som hade fått resning under en 10-årsperiod. Och ingen kan väl med anspråk på att bli trodd påstå att det bara är de 11 som är felaktigt dömda. Det måste vara fler. Johan Munks svåraste mål var ett civilmål där två unga personer hade trasslat in sig i några konstiga affärer som de fick betala mycket stora skadeståndsbelopp för att komma ur. Varför var det här målet så svårt? Ja, nu vet jag, vi talade om det. Det var ett mål som jag hade som ensam skiljedomare. Jag tror du frågade om det var något mål som jag hade funderat mycket på efteråt. Och det har jag faktiskt gjort i det målet. Jag har kommit fram till att jag dömde rätt. Men det fick mycket stora konsekvenser för några unga och duktiga personer. Så att jag gruvade mig lite grann för dem. Men varför, alltså var det svårt utifrån ett personligt perspektiv eller var det juridiskt komplicerat? Bägge delarna. Det var juridiskt komplicerat. Det var, utgången var inte självklar och från ett personligt perspektiv så var det svårt. Och tänker du på de här killarna fortfarande? Ja, det gör jag faktiskt ibland. Det sägs ju att du är väldigt blödig. Säger de det? Och då tänker jag så här, hur gör man då när man är domare och ändå ska hantera det här i förhållande till rättvisans blinda gudinna som ju ställer andra krav på en än att man kanske ska vara känslosam? Ja, om de säger att jag är känslosam så tycker jag det är lite överdrift. Blödig kan jag möjligen förstå om de säger, men jag vet inte om jag heter förut. Men det är väl så att man får försöka och följa lagarna, följa praxis och utveckla det lite grann, vilket man ska göra i högsta domstolen och bortse från de kanske personliga känslor som man då och då har. Det är ofta det så att både brottmål och tvistemål så är det väldigt tragiska förhållanden som uppenbara som man tycker uppriktigt synd om många av dem inblandade. Och det kan man ju inte annat än i den utsträckning lagen medier det låter påverka domslutet. Men det här tror jag är någonting som människor som inte är jurister har väldigt svårt att förstå, hur vi kan vara så kallsinniga på något sätt och ändå vara kanske varma humanister. Ja, det kan du ha rätt i. Det är nog så att folk kan ha svårt att förstå det. Är det någonting som vi lär oss, tror du, att göra skillnad på sak och person, kanske? Ja, jag skulle tro att du har rätt i det. De första brottmålen man dömde som ungdomare, då kunde man åtminstone göra. Jag sömdes på nätterna ibland och funderade över målen. Det gör jag inte längre, men visst engagerar man sig i målen, även om man inte alltid låter det komma till uttryck i domsluten. Det finns ju många som tycker att domare i högsta domstolen inte ska åta sig lönande extra knäck som skiljemän. Vad tycker du om det? Ja, jag har en annan mening. Naturligtvis ska man inte låta extra knäcken växa in över huvudet. Men är man domare i högsta domstolen, där får man en väldigt rik provkarta på mål. Och man då har en del sysslor vid sidan av domstolen som ger en fördjupade insikter i vissa typer av juridiken, så kan det faktiskt gagna dömandet. Ett exempel är skiljeförfarande, där jag och en del kollegor ibland anklagas för att vi åtar oss skiljemål. Det har statsmakterna sagt att precis vad jag säger, att det kan vara av värde för den dömande verksamheten. Jag delar den meningen, för att stora kommersiella tvister kommer mycket sällan till allmän domstol. De avgörs genom skiljeförfarande i stor utsträckning. Men då och då kommer de till allmän domstol och då kommer de till högsta domstolen. Och då tycker jag det är en fördel att det finns domare som har erfarenhet av den typen av tvister. Detsamma gäller beträffande en del annat som jag har sysslat med vid sidan av min tjänst som domare.
Ja, för du har ju suttit i, varit ordförande i aktiemarknadsnämnden och varit ordförande i granskningsnämnden för radio och tv och haft skiljeförfaranden och varit domare i högsta domstolen samtidigt. Hur hinner man med? Ja, det går ju ut över fritid naturligtvis. Mm. Men det, alltså, precis som jag säger så får man se upp så att inte sådana sysslor växer in över huvudet. Och det har jag lärt mig att göra. För det låter ju som om det är flera heltidsarbeten. Nej, det kan man inte säga. Högsta domstolen har ju haft lite problem med sitt rykte efter affären med den sexköpande justitierådet. Och jag har talat med många jurister och också funderat på det här själv, hur jag själv skulle ha gjort. Och jag skulle ju, om jag hade varit han, ha avgått. Jag tror inte jag hade stått ut med att utsätta Högsta domstolen för en sån vana, ett sånt besvär som det trots allt har varit. Vad skulle du ha gjort? Det vill jag inte svara på. Jag kan inte tänka mig in i den situationen. Utan jag kan bara säga att det fallet är ju väldigt tragiskt. Det var en mycket uppskattad och beundrad kollega som har gjort sig skyldig till detta. Och det är ju oursäktligt. Men sedan denna olycka väl har skett så måste ju Högsta domstolen hantera det enligt grundlagarna. Detta brottet kan naturligtvis inte ursäktas, men det skulle varit ännu värre brott av Högsta domstolen om vi överträdde grundlagarna och på något sätt försvårade. Ja, för det här är någonting som många har väldigt svårt att förstå varför inte. Nu ska han komma tillbaka till Högsta domstolen i höst. Det är ett beslut som han har fattat själv. Det är ingen som kan säga till honom att det kanske vore lämpligt att du satt kvar i lagrådet eller att det kanske vore lämpligt för dig att avgå eller att du kanske ska försöka hitta på någonting annat. Varför är det så? Ja, det är väl för att vi har vissa regler i vår konstitution just om domarna i Högsta domstolen och även om andra domare också. Det finns en möjlighet att avsätta domare på grund av allvarlig brottslighet och det måste ju finnas. Och när det gäller då brottslighet som inte är lika allvarlig och en hel del annat som kan komma upp, det kan ju komma upp allt möjligt beträffande enskilda personer, så är det en stark spärr som grundlagen har satt för att man ska kunna avsätta ett justitieråd och även en annan domare. Och är det då så att man har följt reglerna, och det har man gjort i detta fallet, och kommit fram till att här är det inte grund för att den kollegan skulle kunna avsättas, då måste man ju anpassa sig till systemet. Man får följa grundlagarna. Om man då skulle ta lagen i egna händer och överträda den och på något vis försvåra den kollegans fortsatta tjänstgöring, så tycker jag återigen att man skulle göra sig skyldig till ett mycket värre brott än det som han har gjort sig skyldig till. Vad är det för brott som man skulle kunna tänka sig att, vad går gränsen? Vad finns det för brott som man absolut, alltså mord och det för kan man ju förstå, ja, skulle inte accepteras. Men vad går gränsen? Vad kan man tänka sig att man kan acceptera eller inte acceptera hos ett justitieråd? Ja, nu ställer du en fråga som är svår att svara på. Den är svår att svara på av det skälet att jag hoppas innerligt att vi aldrig någonsin får sådana mål i Högsta domstolen. Men får vi dem så är det vi som ska avgöra dem. Mm. Och då vill jag inte gärna i tv ha sagt var gränsen går. Men jag kan väl säga att det har förekommit i främmande länder. Ett fall som jag känner till var för länge sedan i Danmark. Det var förskingring. Då var det en som blev avsatt. Hur ska ni hantera den här frågan nu när han kommer tillbaka till hösten? Kommer ni anlita en PR-konsult? Nej. Nej? Kommer inte jag. Ni kommer att försöka hantera det bäst det går. Ja, efter förmåga. För några år sedan var det en kanslichef som blev knivstucken mycket allvarligt, ja, ja, på Högsta domstolens kansli. Är det farligt att arbeta i Högsta domstolen? Man kan bli utsatt för hot som domare. Det har jag själv blivit, inte särskilt ofta, men det har hänt. Det tillbudet var ju synnerligen allvarligt. Det kunde slutat med, det var ett mordförsök och kunde slutat med att den kanslichefen hade avlidit. Det var på gränsen. Det var en sinnessjuk man som gjorde sig skyldig till det. Har du blivit hotad någon gång? Ja, det har jag blivit. Händer det ofta? Nej, inte ofta, men jag har blivit ett par gånger. Polisanmäler du det då? En gång har jag gjort det. En gång har jag gjort det. Då tänkte jag prata lite om granskningsnämnden för radio och tv. Du avgick nyligen som ordförande, ja, där och efter att ha varit med där från början. Så det var ju inte av något särskilt skäl, antar jag, annat än att du tycker att du har gjort ditt där. Det var dags jag gjorde det. Hur tycker du att granskningsnämnden har hanterat sitt uppdrag som begränsare av yttrandefriheten, som ju ändå är
granskningsnämndens uppgift i någon mån? Vi har försökt att följa de regler som man har lagt fast i regelsystemet. Och jag tycker att vi kommer oftast i alla ledamöter eniga. Visst inte alltid, men oftast är det så. Jag tycker nog att vi har lojalt försökt att följa reglerna. Jag är inte riktigt förtjust i alla regler. Det är framförallt en regel som, där jag tycker att vi har svårigheter. Och det är regeln om opartiskhet. Som ju, där är mycket stora spänningar mellan den regeln och undersökande journalistik. Det har jag skrivit i en artikel att jag är av den meningen att man skulle modifiera den regeln. Som det står nu så är det ju så att man i Sveriges Television och i TV4 och en del andra medier så ska man inte bara vara saklig utan också opartisk. Mm. Och hur går det ihop med undersökande journalistik? Ja, det klarar TV-företagen mycket bra i 99% av fallen. Och då så kan man inte med bästa vilja i världen säga att programledaren har varit opartisk. Vad heter det? Tycker du att den svenska rättsordningen mår? Jag tycker på det hela taget att det mår bra. Jag har ju genom resor och annat fått någon liten inblick i främmande länders system. Och jag tycker nog att vi kan vara stolta över det rättssystemet vi har i Sverige. Det är inte felfritt och det är inte i andra länder heller. Men det fungerar bra. Det är domstolar som är objektiva och effektiva och finns reglerna håller hög kvalitet. Så att, på det hela taget tycker jag nog att det är bra. Vi har ju fått Sverige tillträdde ju, eller vi fick Europakonventionen om mänskliga rättigheter som en del av den svenska lagen för några år sedan. Tycker du att rättsordningen har förändrats efter det? Redan innan Europakonventionen formellt sett blev en svensk lag så hade konventionen en mycket, mycket stark ställning i Sverige. Högsta domstolen uppropade den väldigt ofta. Just det förhållandet att den blev lag i sig tycker jag inte har betytt så mycket. Men själva konventionen har betytt väldigt mycket. Det är alldeles så klart. Vad tycker du att den har betytt? Ja, man har fått anpassa tillämpningen till konventionens krav. Ett exempel är rätten till muntlig förhandling. Det var en rätt som var mycket mer ingripande än vad man tänkte på när man tillträdde konventionen. Tycker du att det har varit något problem med tillträdandet av konventionen? Tycker du att det har blivit sämre i något avseende? Ja, det är kanske i några avseenden där jag ifrågasätter tillämpningen av konventionen. Det är några enstaka frågor. Åke Grenfallet till exempel. Ja, Åke Grenfallet det är ju en väldigt svår balansgång mellan å ena sidan yttrandefriheten och å andra sidan respekten för i det fallet homosexuella. Där kan man ha olika meningar. Och den svenska lagstiftningen och förarbetarna hade alltså en ståndpunkt. Mm. Och den menade vi i Högsta domstolen att den skulle inte i ett sånt fall som Åke Green godtas i Europadomstolen. Vi hade inte något exakt likadant fall, men vi hade fall som var så pass likartade så vi vågade oss på att dra den slutsatsen. Och där vill jag vill inte ha någon personlig mening. Det är möjligt att jag har, men det vill jag inte ge uttryck åt just i detta sammanhang. Mm. Utan vi försökte dels att tolka de svenska lagen och motiven och dels att tolka Europadomstolens praxis. Och vi kom då fram till det lite paradoxala att enligt svensk lag och svenska förarbeten då skulle pastor Green dömas. Men den domen skulle med all sannolikhet inte godtas av Europadomstolen. Då vi är skyldiga att tolka lagen så att vi kommer till ett domslut som skulle godtas av Europadomstolen. Tack så mycket. Om du har frågor eller kommentarer till det här programmet så skicka gärna ett mejl till rt@tv8.se. Mejladressen finns också på TV8s hemsida. Nästa vecka träffar vi Hans-Gunnar Axberger som är professor i medierätt. Med honom talar vi bland annat om hockey, yttrandefrihet och felaktigt dömda. Efter det här programmet kommer veckans juridiska nyheter från Pointlex. Missa inte det. Johan Munk har också tagit med sig sin fiol och innan vi skiljs åt idag har han lovat att spela något för oss. Men tack stor, Johan Munk. Mycket stort veckan, men jag varsågod. Ska göra det eftersom jag har lovat.
Programmet presenteras